Välkomna till Wallenstams presentation av kvartal 3 2017. Vi sitter nu i en väldigt fin visningslägenhet i Solberga, kvarteret Orangeriet, som jag också ber att få återkomma lite mer spännande information. Det har ju varit mycket i media de senaste tiden om just det här kvarteret. Och nu över lite grann mer kring resultatet från 3 första kvartalen 2017. Resultatet är ju fantastiskt bra. Jag är så stolt över att få vara ansvarig för den här företaget som bara levererar bättre och bättre resultat för varje gång. Förvaltningsresultatet är upp 10% och så vidare och så vidare. Alla siffror är bättre, men speciellt ett tal är jag extra stolt över. Och det är överskottsgraden som nu är uppe i 76%. Och den har stigit för varje kvartal. Och detta är ju en effekt utav det kostnadseffektiva nyproduktionen som vi håller på med. Och speciellt i synnerhet i kombination med det vi avyttrat under de senare åren som varit äldre fastigheter med ett lägre överskottsgrad. Så successivt så blir vi bara starkare och starkare och vi får nyare och nyare fastigheter i vår balansräkning. Vilket jag tycker är jätteroligt. Och när vi pratar om värdetillväxt så tror jag ju att värdetillväxten kommer i huvudsak i framtiden från vår kostnadseffektiva nyproduktion. För vi skapar bra produkter på ett kostnadseffektivt sätt, vilket ger oss också en värdeökning i projekten. Det man också kan spåna i lite grann, det är att jag tror att det kan komma värdetillväxt också från våra kommersiella fastigheter i innerstan i Göteborg. Då näringslivet i Göteborg går väldigt starkt. Det finns en väldigt stark tillväxt och framtidstro bland näringslivet i Göteborg. Och det gör ju att folk vill hyra mer lokaler, är också villiga att betala högre hyra för sina lokaler och så vidare. Och det kommer leda till en tillväxt även i fastighetspriserna i min övertygelse. Och om man går tillbaka till nyproduktionen nu så har vi knappt 2500 lägenheter i produktion. Och det är ju naturligtvis rekord för oss. Så att det känns för resultatet och det vi sysslar med så känns det väldigt stabilt. Men som sagt, summerat ett fantastiskt resultat detta kvartalet igen. Under kvartalet har vi också vunnit priser. Vi jobbar ju mycket med vår informationsgivning mot marknaden. Och nu fick vi årets börsbolag, vilket vi är väldigt stolta över. Och det kanske är till och med så att den här filmen har en viss inverkan på det priset, vem vet. Nej, men vi jobbar ju med transparens och försöker vara så öppna som vi kan och så informativa som vi kan. Vi har också vunnit priser i våra fastigheter. Vi fick årets smartaste hus för ombyggnationen i Kopparhuset, det stora kvarteret på Avenyn. Vilket vi också är väldigt stolta över. Men vi tycker att vi skapar kvalitet i det vi gör. Om man säger både resultatmässigt och i våra produkter. Nu tänkte jag ta lite mer detaljer om Orangeriet. Men då tycker jag faktiskt att vi går ut och tittar. Ja, nu är vi ute på projektet Orangeriet. Vi står på innergården som ska bli klar i februari. Jag vill förklara lite mer kring Wallenstams affärsmodell. Wallenstam är ju främst en hyresrättsbyggare. Utav de 2500 lägenheterna som vi har ungefär igång nu så är 85% hyresrätter. Men för de bostadsrättsprojekten som vi har igång så gör vi alltid en alternativkalkyl innan vi startar. Om marknaden skulle vara osäker när vi kommer ut på säljsidan, hur ser den ut som en hyresrätt? Och vi känner oss alltid trygga även i den kalkylen. Så för oss att ställa om från bostadsrätt till hyresrätt här på kvarteret Orangeriet var ingen stor fråga, utan vi gör det när vi kände att osäkerheten är bland köparna. Då väljer vi hyresrätt. Så nu är den redovisad enligt så som vi redovisar när vi bygger hyresrättsprojekt. För bostadsrättsprojekt så för redovisningen så redovisar det till kostnadskrona, krona för krona tills dess vi har sålt till en eventuell bostadsrättsköpare. Då vinstavräknar vi
bostadsrätten. Medan i hyresrätten så får vi ett successivt övervärde allt eftersom vi bygger, för vi bygger på ett så kostnadseffektivt sätt. Wallenstam är också unika med att vi säljer inte våra bostadsrättsprojekt på ritning, utan vi väljer att sälja i samband med inflytt. Nu är det några månader kvar till inflytt, då hade vi en säljstart och så kände vi, nej, det är lite osäkert på marknaden. Vi gör den till en hyresrätt, så den kommer ju vara fullt uthyrd till februari, då det kommer vara fullt av liv och många nya människor har fått nya hem här ute. Så jag känner mig väldigt trygg i Wallenstams affärsmodell. Just att vi kan göra bostadsrätt till hyresrätt och så vidare och så vidare. Så att jag känner att vi kommer bygga och vi kommer leverera resultat. Så jag känner att vi har en väldigt spännande framtid. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade.